Där bodde det en dam och hon hade sån fläckhåll till. Och hon hade två tisper som hade alltså... Ja, men det går fint. Filma sa, eller hade två fru samtidigt och hade 22 år. Vi manglar tork och vi har det med oss. Det är bakom det.
Ny lek. Vi mangler en tjukke. Får se. Skal han dø? Død over labben.